38,50 eller 41,45? Vilket tal är A om ekvationen har lösningen x är lika med 10? Så ska vi titta på A först. Så A. X är där med A är lika med 43. Då har vi x är lika med 10 hela tiden. Så har vi 10 där. Och där med A är lika med 43. Det är addition. Så får vi subtrahera med 10. Så A måste vara 33. Då har vi gjort det. 33 plus 10 är 43. Ska vi titta på B. X är där med A. Det är där med 5. Är lika med 3. Ni kan lösa naturligtvis också med inspektionsmetoden. Men jag vill lösa den i allmän metod. Så har vi 10. Är där med A. Det är där med 5. Är lika med 3. Vi börjar med 5. Genom att multiplicera båda led med 5. Så att täljaren försvinner. Eller blir 1 om man säger så. 10 är där med A är lika med 15. Sen så drar vi båda led med 10. Så har vi A är lika med 5. Ska vi titta. 5 är 10 plus 5. Och 15 dividerar med 5 är 3. Det blir bra. Ska vi titta på C. C. Oj, var är min? Ja, där är min. Jag ser inte min penna. Aha. Så, nu ser jag. X dividerar 5a är lika med 2. Så har vi 10 dividerar med 5a är lika med 2. Så om vi multiplicerar båda delar med 5a så att det blir, vi får ta upp a som vi läser. Så den blir 1, så 10 är lika med 10a. Dividerar vi båda delar med 10 så har vi a är lika med 1. Då tar vi d. Nej, inte där heller. Jag ser inte d. Så. För vi. X är där med 32. Är lika med 216. Så tar vi 2a. Är. Nej. Är 10 är där med 32. Är lika med 216. Så tar vi 2a. Så tar vi båda leden 216. Så har vi 42. 42 så tar vi 216. Så har vi negativ 174. Lika med, den här är 0 nu. Lika med negativ 2a. Om vi dividerar båda leden 2. Negativ 2, förlåt. Så har vi a. Vi skriver det här uppe. A är lika med 17. Det blir 8. Och sen 87 ska det vara.